4, 200% redan före ett test. Resultatet framgår av diagrammet. Lådagrammet där ser du. Bestämde nedre kvartilen X, Q1. Så har vi A. Q1 betyder det är 40. B. Hur många hade ett resultat över 60? Det betyder Q3 över 60. Så har vi 25% bara. Så har vi 200. Det blir 0,25. Eller 50. Eller 200 dividerat med 4. Och det är 50 stycken. Förklara varför man inte kan bestämma medelvärdet med hjälp av lådagrammet. Det vet inte vi hur många som är exakta. Vi har bara den här informationen har vi. Det är inte ens det. Inte ens exakt vad har vi. Den här informationen har vi och den här informationen har vi. Och det är 200 personer skulle göra det. Så vi har inte den, de alla totala värde som vi har dividerat med hur många personer är det. Så om vi kan kanske totala värde så summan av alla resultatet till testet, det kan vi kanske kan göra medelvärde. Men just nu vi har inte det. Vi vet inte hur många poäng tillsammans de 200 personer har fått. Så det är lite svårt att hitta eller bestämma medelvärdet.